Hej och välkommen till Halvvidsson Solgläntan i Oxelösund. Jag heter Cecilia Jörnered och är rektor här. Och mitt namn är Klara. Jag är avdelningsansvarig på vår avdelning Månen med barn i åldrar 2-3 år. Vi har även en avdelning för våra yngsta barn som heter Stjärnan. De är cirka 1-2 år. Sen har vi även våra storbarnsavdelningar Jupiter och Saturnus i åldrar 4-6. Här möter barn och vårdnadshavare engagerade pedagoger med ett stort barnfokus och som alltid utgår ifrån Hagvidssons ledord: trygghet, delaktighet och glädje. Klara, hur arbetar ni med trygghet i barngrupperna? Ja, vi jobbar mycket med att skapa starka och hållbara relationer till barnen och utgår alltid ifrån deras bästa. Till exempel jobbar vi mycket i smågrupper för att skapa ett så lugnt klimat som möjligt. Det är också viktigt för oss att våra barn och vårdnadshavare känner sig delaktiga i verksamheten. Klara, hur jobbar vi med delaktighet i barngrupperna? Eftersom barnen är vårt största fokus är det viktigt att vi utgår ifrån deras intressen när vi planerar vår verksamhet. Därför utför vi barnobservationer och barnintervjuer som vi har som grund. Och för våra vårdnadshavare så har vi trygghets- och kvalitetsenkäter som de får svara på. Vi har också dagliga konversationer med vårdnadshavare, föräldramöten och utvecklingssamtal 2 gånger per läsår. Även det sista ledordet glädje har en stor del i vår verksamhet. Det är väldigt viktigt att vi trivs och har roligt tillsammans här på förskolan. Och förutom våra 3 ledord som vi arbetar med så arbetar vi också mycket med språkutveckling. Vi vill ge alla barn samma förutsättningar att klara sig när de senast ska till skolan. Precis. Och under hösten 2021 kommer vi påbörja vårt arbete mot att bli en grön flaggcertifierad förskola. Vi jobbar även mycket med utomhuspedagogik, både här på våran gård och i våra fina närmiljöer. Och på vår förskola så har vi en egen kock som lagar all mat från grunden. Vill ni veta mer om oss? Hör av er gärna.